Seger Sverige! Har tagit mig till Småland och en liten stad på cirka 19 000 invånare som jag trodde ärligt inte skulle kunna etablera sig i SHL. Men nu är de faktiskt på väg att göra det. Välkommen till IK Oskarshamn. Nu går vi in. Oskarshamn är en av de senaste uppstickarna inom svensk elithockey. Bildad 1970 och förde under många år en undanskymd tillvaro i de lägre divisionerna. Storsatsade på 90-talet och klättrade från trean till ettan på tre år. Och efter massa år i Division 1 och Hockeyallsvenskan tog Oskarshamn 2019 klivet upp i SHL. Och under tränaren Martin Filander är klubben på väg att för första gången verkligen utmana storlagen i SHL. För ofta ser någon jeans ute på isen så här. Ha? Det känns högstadiet, oduschat och jeans. Ja, det känns bra. Det är stretch. Det är Men du, andra säsongen i Oskarshamn, hur känns det? Det känns väl bra, tycker jag. Första året var tufft. Vi började väldigt bra, sen var det strid hela vägen in. Sen vill vi se ihop det, men det här maratonloppet vi är med i. Det är då det gäller att vi ska ta oss till slutspel och se om vi kan skoja till det lite där också. Det viktiga för mig är att man bygger en struktur för att utveckla spelare på något sätt. Liksom lite systematiskt, jobba med utveckling hela tiden. Och ett spel som också känns utvecklande och som är roligt att spela, som man har lust att komma ner hela tiden. Sen är vi oerhört noga med personlighet. Vi försöker kolla på alla vinklar när vi värvar spel och försöker tänka. Dels vi pratar med dem, alltså intervjuer egentligen. Men sen pratar vi med spelare som har spelat med dem, tränare som har tränat dem. Så att vi försöker få hela bilden. Det blir inte alltid 100% rätt, men det blir i alla fall inte 100% fel. Man är i sin position och så trampar man till. Man kan ju prata om att man har olika filosofier och så. Vad är din tränarfilosofi då? Jag vill ju att man ska försöka ligga mycket närmare spelarna liksom rent hierarkiskt än vad man kanske har gjort historiskt. Det är viktigt för mig. Liksom, så att alla... Hur gör ni då? Att komma närmare spelarna? Ja, men visa lite glädje, visa lite mänsklighet. Erkänna när man gör fel själv, vilket man gör ganska ofta som tränare också. Men sen också bjuda på sig själv med ett garv, att det är tillåtet att driva med mig lika mycket som vi driver med andra liksom, och ha den jargongen. Liksom. Driver spelarna med dig? Ja, det gör de. Ja, jag åker inte till Oskarshamn utan att få utmana dig som tränare här. Va? Det blir ingen coolt utmaning. Jag tänker att vi kollar dina handleder. Har du fina handleder? Det har jag aldrig varit känd för, det kan jag lova dig. Så att, det slår inte mig, då är det riktigt mysigt. Men du, tre puckar var närmast mållinjen i målet. Yes. Vad tror du? Jag tror det kommer bli svårt. Du är inte favorit, du? Nej, jag snackar ner mig själv nu. Mm. Ja, vi får se. Men du, jag tänker att du börjar. Ja. Kör vi. Håll i nu. Det är ju inte bra, alltså. Curla in där. Det är katastrofen. Ja, det var ju sämsta. Det är icing. Men herregud. Nu har flip som har sänkt tempot. Den där är bra. Sitt då! Nej, den är ju exakt lika dålig. Åh! Man får slå en humla snart som stannar upp. Nu lyfter den lite. Det blir löst, men det blir... Nej, den där... Kör då! Ja, en liten körningssop där har man varit grön. Du är i ledning. Det är det allt. Håll till bounce. Kör! Nej, han sa stolpen. Nej! Det är inte sant! Det var en ganska väntad seger, måste jag säga, men... Ja, kul. Tack. Kul för det. Tack. Det här är ju trickfilmat. Tänkte så, jag lägger stolpen och så in där. Ja. Är den på linjen, eller? Kolla.
la den i stolpen, tänkte köra in den där lite. Va? Ja, det var svårt med underlaget, så du valde att använda omgivningen. Ja, det är fint. Ja, det är ett eget resultat. Ja, det är mediokert som väntat. Poängmaskinen Patrik Karlqvist har tagit SHL med storm. Efter 5 säsonger med Modo i Hockeyallsvenskan gjorde Oskarshamn en kanonrekrytering. Och Karlqvist har vid 29 års ålder visat att han som SHL-debutant gör lika mycket poäng även i högsta serien. Nu när du äntligen fått chansen i SHL, är spelet som du hade trott innan? Då? Nej, men det är väl rätt stor skillnad, för i Allsvenskan känns det som att det är lite flänger och får lite överallt. Ja. Det kan komma en gubbe när man har vänt undan den. Men här känns det som att om du gör en gubbe och skapar lite tid, då har du den tiden. Medan i Allsvenskan så kan det komma 2 gubbar som bara vill döda dig. Genombrott SHL 29 år. Alltså, vad siktar du på nu? Nej, men jag vet inte. Alltså, först och främst så vill man ju fortsätta den här säsongen ut och fortsätta producera och ta oss så långt som möjligt. Men sen vill man ju möta upp den här säsongen med minst lika bra nästa år och visa att det inte är en engångsföreteelse. Liksom. Finns tankar om NHL? Nej, nej, egentligen inte. Skulle det komma så måste man ju fundera på det. Men inte hört någonting än. Jag vet att det har funnits lite intresse från andra ligor i Europa. Ja. Men har ju som sagt inte haft någon out. Och inte haft någon tanke egentligen på att dra så här. Nej. Utan ta det här året och nästa. Sen har jag ju en out, så då får vi se. Men planen är ju att stanna här, jag tror. Du har ju ett fruktansvärt skott. Du gör mycket poäng och mål. Och här är din klubba. Ja. Är du en sån här materialnörd liksom, så att du har perfekt blad för att skjuta för just för dig? Nej. Kör du bara, eller? Nej, det är ju en ganska standard klubba. Egentligen, om man ska vara helt ärlig. Sen i början så sprayade jag hit ungefär. Så jag får inte spraya över det här såklart. Och då började det gå bra som fan och hängde dit liksom 3 pinnar i premiären. Och då kunde jag inte sluta med det. Och sen så fortsatte det, och sen så var väl inne inte en dålig trend, men hade inte hängt på några matcher. Och då gick en av de klubbarna av, Frölunda, hemma för inte så länge sedan var det, och tog en osprayad och gjorde hattrick. Så det är mer hjärnspöken än, ja, än materialgirare. Men hur tänker du då? Är det liksom, kör du mjuka klubbor? Eller? Ja, men jag tror att de är relativt mjuka. Jag vill ha ett styvt blad. Okay. Så när det börjar säcka ihop det där, då säger jag till Ben att nu behöver en ny klubba. Och sen tycker jag greppet är viktigt. Så egentligen 2 krav då. Styvt blad, ja, grepp, och då hamnar man i toppen. Ja, exakt. Så det är inte svårare än så. Ja, nej. En profil i Oskarshamn är utan tvekan lagets materialare Benny Boqvist. Han håller koll på grejerna och trivs med laget som han följt på den oförglömliga resan upp i högsta serien. Du, nu har du varit här några år i Oskarshamn. Mm, 5:e året är vi inne. Ja, vad är tjusningen här då? Nej, jag vet inte. Det blir ju bättre för varje år. Ja. Uppenbarligen. Jag vet inte hur långt vi kan gå, men... Nej, jag vet inte. Alla är så fruktansvärt trevliga. Ja, men... Allt är ju vackert här. Det är vackert. Ja. Det är på sommaren, det är ju riktigt fint här. Men du måste väl ha mer utrymmen än det här? Ja, eller är det bara här du är grejer på? Jag bor här. Här är min plats. Ja. Solen här. Tvätten klar. Tvätten. Ta och fylla hand om idag, kollegan. Ja. Var vi hamnar nu då, Ben? Ja, materialrummet. Är det brandstation här eller? Nej, inte. Gamla brandmästaren. Ja, det är verkstaden kan man väl säga. Kaffe och verkstaden. Ja, allt i ett. Vad är det bästa med vår material då, Ben? Vad tycker du? Umgänge, tror jag. Ja. Du har ju dina 30 gubbar varje dag liksom. Bästa hänget. Och får betalt två här. Framförallt det. Det är inget dumt. Nej, betald hobby. Efter 7 år i klubben, samtliga som lagkapten, har Jonas Engström lett sitt Oskarshamn hela vägen upp i SHL. Och nu är planen att bli bättre och bättre med slutspel som mål. Trodde du verkligen att Oskarshamn skulle spela i SHL? Inte innan. Nej. Jag tror det var många som höjde på ögonbrynen när vi väl spelade de matcherna i slutet mot AIK och Timrå. Nu 3:e året i SHL. Känslan för er nu? Ja, men jättekul. Vi har någonstans växt in i de här säsongerna. Första säsongen var lite kraschad av pandemin på det sättet. Förra året tog vi en 11:e placering och det här året har vi liksom klättrat. Så jag tycker små steg hela tiden tar vi. Och ja, det var många driver här och
Vi utvecklas hela tiden. Ja. Vad drömmer de om med IFK Oskarshamn? Ja, men absolut, den här säsongen vill jag spela slutspel. Men man har som mål och liksom den här kittlande känslan i kroppen att man vill bara fortsätta etablera och bygga den här föreningen och den här klubben liksom stabilare i SHL och vara ett stabilt slutspelslag. På sikt så ska vi bygga en ny arena här, så det kittlar jag också att spela i den. För veteranerna i klubben som varit med från den oglamorösa tiden i de lägre serierna känns det nästan overkligt att Oskarshamn nu är ett elitlag som vinner matcher mot landets största klubbar. Vi har varit nära att gå till konkurs flera gånger och det har varit stått och tiggt pengar på stan. Och sen, det känns ju otroligt skönt som det är nu när man har pengar och kan betala räkningarna. För så fick man ju välja vilka man skulle. Ja, just det, vilka man skulle betala. Man fick gå i sportaffären och köpa en klubba för att någon spelare skulle kunna ha spela på matchen på kvällen. Var det så? Så var drog det. Ner på stan bara och köpte det? Nej, men vi hade ju ligga ett förråd, men de ville ju inte lämna ut när vi inte kunde betala. Så då fick man kontant hämta en klubba. Ja. Mm. Och vad är din roll nu då i IFK Oskarshamn? Ja, lite allt möjligt. Ja, vad händer? Hovmästare och ja. Det är någonting som att man lever vidare fast man är pensionär. Ja. Vad känner du nu när du som håller på att nästan etablera sig? Ja, det känns... Trodde du det någon gång? Aldrig. Känns det konstigt? Mycket. Ja, du vet när vi var och åkte runt i småländska skogarna och överallt. Alltså, ja. Då kunde man ju inte, det fanns ju inte på den här planeten att vi skulle spela i Sverige. Nej. Och det är dags att avrunda härifrån Oskarshamn, och det som slår mig är den här mysiga, familjära känslan i den här föreningen. Och precis det tror jag är som handen i handsken till Filanders ledarskap. Dessutom så tror jag att vi kanske kan få se Patrik Karlqvist bli NHLs äldste rookie någon dag. Mm, man vet aldrig. Men nu är det dags för mig att swisha vidare. I nästa avsnitt av Road to SHL. Man vill ju vara med. Jag skulle vilja stå på Stortorget och se glädjen som är bland supporter och under en tag SM. Klara, färdiga, gå! Ibland räcker att spela enkelt, inte alltid försöka hitta det svåra spelet. Det draftas ju spelare nu. Vi börjar ticka in lite NHL-pengar och det är ju nytt i föreningen. Det handlar om att prestera och göra resultat, och det måste kravbilden vara därefter också.